Om Martin tar hem det här så är han den första genom tiderna som har segrat i traktorräkten mer än en gång. Johan Bagge där. Nej, verkligen bom här. Han sparar sig inte på något. Och nu får Johan kämpa, och det vet vi om Johan känner att det här kan jag inte ta hem. Så ger han järnet ändå, kanske till och med karten. Ute på en älskning här som extra på. Det springer 2 sekunder nu. Här får Johan det här. Här får vi nog konstatera, ja. Segrarna för andra året i rad. Traktorrätt stora 2000-talet. Martin Israelsson ifrån Rydaholm. Applåder, fantastiskt kört.